Jag heter Angela Zetterlund och jag är ansvarig för den här studien. Jag har presenterat mig för er tidigare lite kort på ett sånt här nätverksmöte som Linnéuniversitetet fick i uppdrag att samordna, som gällde just att analysera och titta lite närmare på det arbete som har skett med, som handlar om digital delaktighet, men med ett lite bestämt fokus, de frivilliga initiativen. Jag kommer till de preciseringarna senare. Det är ganska roligt att komma hit och berätta, för nu är det lite tid kvar. Jag sitter och skriver och analyserar fortfarande den information som jag har samlat in. Och jag är naturligtvis väldigt intresserad och väldigt mottaglig för synpunkter och frågor. Och dels så har jag uppdraget att titta lite på hur har det fungerat det här med digital delaktighet. Det delaktighetsfrämjande arbetet. Men sen har jag faktiskt också en liten uppgift att titta extra på Digidel som ett eget fenomen. För Digidel är ju liksom en kampanj som blev ett nätverk. Så jag kommer mot slutet av den här framställningen också ställa några kritiska frågor. Och jag vet inte om Kristin ska gå ut då, eller nej. Men alltså, just för att, och det är naturligtvis viktigt att höra, ja, vad ser man inte liksom hur många poäng i Melodifestivalen, utan mer vad har varit lyckat nu efter ett tag? Vad har fungerat väl och vad är det som har varit problematiskt och hur är tankarna när hur just Digidel ska gå vidare? Så mot slutet så har jag några sådana frågor och det är naturligtvis, man är väldigt välkommen att komma efteråt om man kommer på något smart som inte dyker upp just nu. Linnéuniversitetet, hur låter det? Pratar jag för fort eller? Det låter rätt bra härifrån. Linnéuniversitetet, det är ju ett av Sveriges nyaste universitet som är ett tvåcampusuniversitet. Jag ska inte marknadsföra det så mycket, men jag kan ju säga att vi är väldigt populära. Och vi är både Växjö traditionellt universitet, ganska mycket fina professorer, fin forskning. Och sen är vi också Lilla Kalmar högskola, ganska innovativa verksamhets- och professionsförankrade. Så vi brukar säga att vi är den bästa av två världar i det här Linnéuniversitetet. Unga, men himla bra. Det här som jag berättar nu, det kommer vi att lägga ut. Och det som jag har skrivit här, för det är väldigt mycket ord, mycket text. Men jag har skrivit att det är work in progress. Och det betyder att jag håller på och filar på de här strukturerande delarna. Så att jag kan komma och ändra lite nu. Så jag vill inte att ni ska använda detta som ett paper eller en artikel. Så är det okej? Det gör ni ändå, sa någon. Men nu har jag sagt det och så har jag skrivit det. Att det är, försök att tänka att detta är lite prat. Så hellre vill jag ta med lite prat som kanske ska möbleras om lite sen. För att jag vill ju ha in lite synpunkter. Så det jag ska berätta nu egentligen, min uppgift är... Ja, hur har det gått hittills? Hur jobbar vi med den här analysen? Och vad är det för preliminära tankar som vi har kommit fram? Jag har inte med så mycket siffror, för det kommer ganska mycket uppgifter kontinuerligt. Så att jag hoppar över det lite nu, det här med exakt om det är 1,2 eller 1,5 eller hur det dyker upp det här med progressionen. Men när jag avslutar så ska det vara uppdaterat och bra. Jag håller också fortfarande på att ta kontakt med personer, så att jag pratar fortfarande och samlar in uppgifter. Angela Zetterlund, en kort presentation. Det är alltid favoriten, men den ska inte bli lång nu. Men jag är ju då doktor i ämnet biblioteks- och informationsvetenskap. Och jag ska säga några ord om varför vi kom in just i Digidel. Vi från biblioteks- och informationsvetenskapen, ni kan ju nästan ana. Men det var en speciell historia som är faktiskt kopplad lite till Digidel. Jag har inte tagit examen vid Linnéuniversitetet, utan vid Göteborgs universitet, vid samhällsvetenskaplig fakultet. Idag jobbar jag vid den helt nybildade fakulteten för konst och humaniora, där vi är lite olika ämnen som har klustrats ihop, media och kommunikation och journalistutbildning, biblioteks- och informationsvetenskap, historiker, litteraturvetare, musik, språk bland annat. Och det är ju ganska traditionella humanistiska och samhälls- och beteendevetenskapliga ämnen, och det kan man ju reagera på att just vi tittar på de här frågorna om digital delaktighet och inte informatik och så. Men det är ganska intressant. Hur kom vi in på digitaliseringsspåret på Linnéuniversitetet? Kommer du ihåg det, Christer? Ja, det var att Christer sa, eller var det på Facebook? Då vi har fått pengar till Digidel. Är inte det något för er på Linné att titta på? Det började faktiskt så. Och så började vi prata och vi träffade KB. Och vi började bara en informell diskussion om hur skulle vi på universiteten kunna vara med och bidra i diskussionen om det här med digital delaktighet. Det var långt innan det ens fanns tankar om regeringsuppdrag. Och det var nog ingen slump att det var
i Småland. Det är en ganska offensiv strategisk regionalpolitik kan man säga där nere. Aktiva organisationer, men också ett universitet som har ganska bra engagemang i det lokala organisationslivet. Så det var så vi började prata och sen så kom vi på Digidel och så började snacket gå. Plötsligt så hade vi ett uppdrag där vi skulle analysera den här frågan. Så det kändes som det är ganska viktigt att markera att det faktiskt kommer ifrån ett regionalt samtal om hur ska vi kunna jobba tillsammans för att bli bättre på digital delaktighet. Och det var regionförbund, bibliotek men också universitet och KB kom ner till oss och deltog i diskussionen. Och ni drog upp oss till Stockholm. Så det är en ganska intressant digital delaktighetsprocess att vi kom in i detta. Påverkar det oss så mycket nu på din universitet idag? Ja, lite grann. Det har börjat liksom nysta lite på lärosätet. Vi ska ha in den här rapporten, den här analysen på de traditionella seminarierna, humanioraseminarierna. Vi har haft forskarsamtal på Högskolan i Kalmar med flera intressanta forskare. Vi har bjudit ner UHR för att diskutera delaktighetsfrågan. Så att det har blivit liksom ett litet gryende intresse för de här frågorna på vårt lärosäte bara av den här korta perioden. Och varför är det bra att universiteten kommer in om inte förr så nu? Det har vi talat om i några andra sammanhang. Men jag tror det är viktigt för universiteten är den institution i samhället som producerar långsiktig kunskap. Sätter det sig, som vi brukar säga i den här i akademin, sätter det sig det här med digital delaktighet som en formulering i våra kursplaner när vi gör kurser och utbildningar. Då sitter det ganska stadigt. Någon gång kom jämställdhetsaspekten in. Någon gång kom internationaliseringsperspektivet in. Någon gång kanske digital delaktighetsfrämjande aspekter kommer in. Och då är det en ganska en liten rutin som får en väldigt, väldigt stark genomslagskraft. Så det kan också vara bra att vi kommer in. Och det verkar som att vi vill det. Det verkar spännande. Vi går lite igång på frågan. Om vi tittar då på det här uppdraget. Tiden har Ellen sagt, nu måste du. Men vi har en kommunikation, du och jag. Jag ska bara säga några ord om vad jag uppfattar om det här uppdraget. Hur det kommer in i den nationella IT-politiken och kontexten i den digitala agendan. Jag måste säga att jag var inte så där jag hade inte så här superkoll på digitala agendan och IT-politik. Det fanns där, det var ganska långt borta. Så det var ganska spännande att komma in i hur går den politiska diskursen? Hur samordnat är det? Vad är det man resonerar? Vad är det för frågor som står på spel? Och då tycker jag, mitt intryck är att IT-politiken idag har en ganska bred ansats. Man vill ganska mycket med sin IT-politik. Den är ganska expansiv. Man vill utveckla sina, man vill driva politik på många områden med hjälp av IT. Det är mitt intryck. Och jag upplever också när jag pratar från fler politiska vinklar än just med IT-politiskt initierade att man upplevs som ganska pådrivande. Från IT-politiskt håll så driver man på även andra områden. Och det är ganska intressant, hade inte jag tänkt. IT-politiken uppfattas som mobiliserande. Alltså IT-politiken kan hjälpa till att driva andra frågor. Sen så uppfattar jag att IT-politiken idag är ganska stark på ett retoriskt plan. Det finns en stark, vad ska man säga, en diskurs, ett samtal som pågår som är ganska starkt och blir allt mer enat och konceptualiserat. Men samtidigt så kanske den inte alltid är lika stark på ett lokalt eller handlingsinriktat plan och kanske inte på ett organisatoriskt plan. Men det är en stark politisk diskussion med en viss kraft på ett retoriskt plan. Jag har skrivit lite diplomatiskt, lite otydlig kanske i sin implementering eller organisering än. En stark vilja, men hur ska den verkställas och konkretiseras? Det är otydligare. Det är några exempel på initiativ och aktörer som existerar parallellt. Jag tror att ni känner till detta egentligen bättre än jag gör. Men Digitaliseringskommissionen är naturligtvis en viktig aktör som samlar ganska mycket aktiviteter. Även om de har ett analytiskt utvärderande uppdrag så är de ju handlingsinriktade och fördelar mycket uppdrag. E-delegationen, användningsforum, signatärsforum, det senaste. För mig var det som att det var ett collage med en massa liksom post-it-lappar när jag såg alla de här organen. Och då tänkte jag, det beror på att jag är ny och hajar inte detta. Men det är ganska många som är lite osäkra. Vad är alla de här olika organens för funktion? Och jag tror att det finns en osäkerhet även från politiskt håll. Alltså, vad är det som händer? Hur ska de här bitarna hänga ihop? Det finns många överlappande områden. Det är en iakttagelse.
Och då kan man fråga sig, och det har jag gjort, var kommer frågan om digital delaktighet och innanförskap in i det här stora IT-politiska sammanhanget? Som då är, handlar om digitalisering och tillgängliggörande, som har en massa olika politiska, vad ska man säga, vägskyltar som, där man ska åt många olika håll. Var kommer just den här innanförskap och delaktighetsfrågan in? För det är ju ett av fokusområdena, och jag tror att det är med hjälp av just den här frågan, med just den här delaktighetsproblematiken, som vi säger att nu ska detta vara en samhällelig reform. Det blir liksom den symbolen för att detta kan genomföras på ett brett förankrat, man skulle kunna kalla det för ett helhetsperspektiv. Och jag tror att det kan vara en poäng, jag ska skriva om det här i rapporten, men att se symbolvärdet av delaktighetsfrågan. Just. För att det handlar lite grann om de som inte är med, samhällets svagaste länk. Fixar vi det, då fixar vi det andra. Och det kan vara bra att se att, jag har noterat det i alla fall. Att det, och samtidigt att det är någonting som håller på att formuleras. Det finns, har funnits med, nu så skärper man formuleringarna kring detta. Stark symbolvärde. Vilka är de viktiga aktörerna i det här sammanhanget idag? Det är ju en av mina frågor. Och då har jag tittat på, nu tog jag fram den här för tidigt. Då har jag tittat på att vilka är det som ganska aktivt själv driver av egen kraft och egen vilja digitaliseringsfrämjande eller klyftövergripande arbete. Och då blir det ju inte alla som jobbar med digitalisering. För digitalisering kan vi jobba med på så många olika sätt, för att effektivisera rutiner och organisationer, för att höja kvaliteten, alltså ge, få feedback på vår verksamhet som vi ändå bedriver inom vår ordinarie verksamhet. Men det är ju inte digitaliserings, delaktighetsfrämjande eller klyftöverbryggande arbete, utan det är ju bara digitalisering som kan vara bra och effektivt. Men vilka är det som aktivt jobbar med just att försöka överbrygga de här klyftorna, att få med alla de som inte är med? Och då är det de aktörerna som jag har försökt lyfta fram och intressera mig för lite extra. Jag kommer in på det. Har ni hunnit titta på det här uppdraget? Några vet jag har gjort det ganska noga, några har varit med och formulerat det. Jag tänkte gå igenom lite av de frågorna som vi ska jobba med i det här uppdraget. Lite kort. För det första så ska vi kartlägga på en övergripande nivå vilka frivilliga initiativ som idag arbetar med att öka den digitala delaktigheten. Och då bestämde vi genast i de första diskussionerna med departementet att någon total kartläggning kommer vi inte att göra. Utan här handlar det mer om att identifiera vilka olika typer av frivilliga initiativ idag jobbar med den här frågan. Och det är nog så viktigt att identifiera det. Med att öka den digitala delaktigheten. Vi ska beskriva hur man arbetar på olika sätt med vilka målgrupper man har, vilka mål, vilka metoder, hur man organiserar sig och eventuellt hur man samarbetar med andra organisationer och aktörer. Vi ska beskriva goda exempel och deras framgångsfaktorer. Det här är bra, nu vill vi veta vad det är som funkar allra bäst. Studera vilka målgrupper, beaktande av ålder och kön, som nås av olika initiativ och vilka som är svårare att nå. Samt ge förslag, det här är väldigt viktigt för diskussionen senare, på eventuella åtgärder som kan bidra till att nå de målgrupper som idag inte nås av olika insatser. Hur gör vi för att nå de som är allra svårast att nå? Upplägget som helhet, jag skrev om det på bloggen som var väldigt lång blogg idag. Det första jag gjorde var att jag samlade några representanter för organisationslivet och försökte få en bild av hur de, vad de hade för erfarenheter av hur man kan arbeta med digital delaktighet. Och det har jag kallat här för att jag vill få en bild av de institutionella villkoren för att skapa digital delaktighet. Och det gjorde jag för att vi lever inte i ett vakuum, utan vi lever ofta i organiserad verksamhet. Och vi har organisationer vi hör till eller förhåller oss till eller har vår profession kopplat till. Och då är det viktigt att säga att det är liksom de ramar utifrån vilket vi tänker om digital delaktighet. Och ha kontakt med olika delar av världen helt enkelt. Den är organiserad. Och då är det intressant att se hur olika institutionella sammanhang förhåller sig till frågan om delaktighet. Så det är en viktig, det var en viktig poäng att få en sån första bild. Den andra delen är att jag försöker göra en metaanalys av befintliga rapporter och indikatorer för digital delaktighet. Och där har jag påbörjat en insamling. Och det är ganska blandat, det är ganska blandat material som man får in. Men där jag ville ha exempel på hur man själv upplever att man arbetar med och hur man har beskrivit och dokumenterat sina resultat. Och det är ganska varierat.
Och jag har absolut inte kommit igenom det helt än. Men det är spännande att samla upp detta. Och sen så har vi en avdelning där vi gör en vetenskaplig problematisering av viktiga begrepp och perspektiv av betydelse på sikt. Vad är det nu i delaktighetsproblematiken som vi måste tänka till lite extra om? Och så har vi goda exempel på framgångsrika satsningar. Okej. Jag jobbar med, och jag har så mycket mer. Jag jobbar med en fallstudiemetod, det vill säga att jag jobbar med intervjuer och samtal ganska mycket istället för att göra kartläggningar. Och det var en slutsats som jag drog när jag förstod att det fanns ganska mycket kartläggningar och ganska ytliga aspekter. Och när jag såg vilken kort tid vi hade så var det viktigt liksom att sätta ord på det här arbetet. Intervjuer och samtal, titta på det som redan är gjort och insamlat av er. Studera dokumentation, planer, direktiv, webbinformation förstås, webbsidor och titta på dem. Jag kan inte säga att det här är en det här är inte en forskningsstudie. Forskning är mycket, tar mycket längre tid, kräver mycket mer resurser. Men det är ett vetenskapligt förhållningssätt i det att man ställer frågan vad kan det här vara, vad kan det här betyda? Och analysera det systematiskt och problematiserande. Att inte automatiskt se att verkligheten är så som den skildras utan att den kan vara komplicerad. Avgränsningen var tydlig från början. Vi håller inte på med frivilliga initiativ kopplat till arbetsliv eller skola. Och heller inte, som jag sa, ordinarie verksamhet. Alltså allt man gör för att effektivisera eller höja kvaliteten i verksamheten med hjälp av IT, det faller liksom utanför. Utan här är det som man gör för att främja det här gapet som finns för olika grupper. Jag går inte in så mycket på den här teorin då, men jag har en teoretisk utgångspunkt när jag tänker, och det är att världen är väldigt svårföränderlig. Den är liksom institutionell, den är inlärd och social. Vi kan ha vilken teknik som helst, men om vi ändå använder den på traditionsbundna sätt så kommer vi ändå att reproducera den tillvaro som vi ändå redan har. Är vi segregerade könsmässigt så spelar det ingen roll nästan vad vi har för teknik om vi ändå använder tekniken på ett könssegregerande sätt, det är ett exempel. Har vi en viss rollfördelning så får vi den också även i en digital teknik. Så därför är det viktigt att se på de sociala strukturerna bakom vår institutionella struktur. Jag tycker också att det är värt att problematisera det här med att vi går framåt för att vi blir effektiva. Det som kallas för en effektivitetsnorm. Det är lika viktigt ibland att vara erkänd och uppskattad, speciellt av överordnade institutioner utanför, än att vara liksom verkningsfull och åstadkomma effektiva resultat. Det kan vara en viktig sak att tänka på. Framgång kan vara att ha hög legitimitet. För att vara kritisk i när man tänker på det här med digital delaktighet så måste man göra problematiseringen. För vem är det här bra då? Vem vinner och förlorar på detta? Det är det kritiska förhållningssättet. Inte är det sant eller inte, utan mer. Okej, anta detta. Vad representerar den här positionen för makt i förhållande till något annat? Det är det kritiska perspektivet. Vi har tittat på och kommit fram till 4 typer av digital delaktighet. Ni känner till dem, tror jag, en del. Tillgång till teknik och uppkoppling. Kunskap att använda tekniken ändamålsenligt. Förmåga att bruka digitala tjänster för att uppfylla de egna målen man har i livet och i sina verksamheter. Och sen det fjärde, att vara en del av en gemensam digital samhällsutveckling. Det finns genomgående i alla jag har pratat med. Det finns 3 grundläggande perspektiv på digital delaktighet som man måste problematisera. Dels är det ett mänskligt rättighetsperspektiv. Alltså FNs deklaration om mänskliga rättigheter, är rätten till att vara digitalt delaktig en rättighet. Och det menar de flesta att det måste det vara. Det måste vara på den nivån. Sen är det ett demokratiskt medborgarperspektiv. Kan man påverka samhällsutvecklingen med hjälp av den digitala tekniken? Hur har man utrymme för det? Och det tredje perspektivet är socialt och kulturellt perspektiv. Kan man delta i en social gemenskap? Kan man tillhöra en kulturell gemenskap, bidra till att skapa och bygga upp kultur? Det är viktiga perspektiv på digital delaktighet. Vilka är det då som står för de frivilliga initiativen för att öka den digitala delaktigheten? Vilka är aktörerna idag? Det är olika typer av aktörer. Myndigheterna är viktiga. Det sker en del frivillig verksamhet där också från myndighetshåll. Jag tog med PTS och Handisam och Skatteverket. Det finns 3 typer av fokus från myndighetshåll. Man kan vara engagerad för att man har stort fokus på den digitala tekniken. Då är man också intresserad av delaktighetsproblematiken. Man kan ha starkt fokus på något hinder, alltså svårigheter som man ska överbrygga med hjälp av teknik.
som Handisam. Och sen kan man ha starkt fokus på någon medborgerlig funktion som liksom kräver allas deltagande. Biblioteken och folkbildningen är jättetydliga och viktiga aktörer. Många talar om dem som nästan centrala i delaktighetsarbetet. Sen finns det naturligtvis frivilliga organisationer. Jag har tagit med mitt underlag Rainbow, Stadsmissionen, SeniorNet, olika föreningar. De är också viktiga aktörer. IT- och telekomföretag, tjänsteföretag kopplade till media och utbildning. De nämndes inte så automatiskt, tyckte jag, när jag kom in i det från början. Men de nämns ganska mycket när man pratar med folk på lokal nivå. Att de faktiskt själva tar initiativ till att hjälpa till med delaktighetsfrämjande arbete. De hjälper till med mjukvara, ställer upp utan ersättning. Banken kommer faktiskt till sammankomsten och berättar lite om det här med e-betalningar och så. Så de är med. Och sen har vi Digidel som är en speciell aktör då, som jag ser som en separat aktör. Som är en kampanj som blev en nätverksorganisation. Som har väldigt stark koppling till .se. I och med att kansliet och styrningen. Och där funderar jag på om SKL, Svenska kommuner och landsting, Folkbildningsrådet och .se egentligen är tre olika typer av intresseorganisationer. Eller paraplyorganisationer. För att organisera intressen. När jag tittar lite på hur de är konstituerade och att det inte är kommersiella syften och att de ändå organiserar någonting. Och då är de ju, har de en speciell roll. Men Digidel är en organisation. Vilka är målgruppen då för de frivilliga insatserna? Ja, det är inte alltid så tydligt vilka som är de klargjorda målgruppen. Man kan säga äldre, men man har inte analyserat så noga vad det är. Man kan lika gärna säga att äldre... Frågan om varför använder äldre så internet så lite, då kan man säga att ja, det är en generationsfråga. Man kan lika gärna säga att det är en kompetensfråga. Och då är ju kategorin äldre egentligen inte det mest intressanta, utan det är andra aspekter kring kompetens och lärande. Så de är inte alltid så där jätteklargjorda. Det finns inget gemensamt språkbruk kring olika användargrupper. Och det kan vara viktigt att uppmärksamma. Jag kommer i den här rapporten att försöka identifiera ja, hur talar vi om våra användare och våra brukare. Men det är inte gemensamt. När det gäller Rainbow så skrattade vi lite åt begreppet brukare, alltså nyttjare. Därför att det är ju en missbruksorganisation, så det betyder brukare att vara missbrukare. Och det är ju någonting helt annat än när vi pratar brukare i Försäkringskassan när det handlar om fylla i ansökningar. Deltagare, det blir ofta värderingar i vad vi benämner. De som vi ska stötta eller hjälpa eller de vi är. Och i de benämningarna kan vara väldigt, väldigt viktiga. Viktigt om man är medlem, deltagare, partner, kund, funktionshindrad, medborgare eller skattebetalare. Och där får man vara lite känslig eftersom det är då i grupper som då kanske sorteras ut från det normala när man benämner dem. Det finns flera kategorier. Icke-användare, sällananvändare. Jag dyker på kategoriseringar hela tiden så att det finns inget gemensamt sätt att tala om de som vi vars icke-användning vi ska överbrygga. Vi har naturligtvis de äldre, de funktionshindrade, personer med invandrarbakgrund, de som inte har de normala nycklarna och accesserna in i det som man ska vara delaktig i. Icke-användare finns i alla kategorier. Det är ju egentligen en ganska intressant sak. Icke-användare räknas som ett problem, men inte alltid. Det kan också vara liksom en position man har för att man är aktivt mot eller för något annat som inte är digital användning. Det här blir mitt bidrag till den här diskursen, känner jag. Det är att jag ska försöka kategorisera, ni ser här den här bilden, hur olika typer av organisationer förhåller sig till delaktighetsfrågan. Hur de fungerar, hur de fattar beslut, vad de har för mål, hur de förhåller sig till sina målgrupper. Jag är inte riktigt färdig med modellen än, men ni ser här. Vad är det för typ av mål man har? Vad jobbigt? Bråttom? Jag rundar av. Jag ville bara visa er den här, för det här kan vara ganska bra att veta. Att ska man jobba med myndigheter eller med frivilliga organisationer så är det på de här premisserna man arbetar. Och där kommer jag att gå igenom alla de här frågorna. Arbetssätt, samverkansformer. Så ni kan titta på detta mer sen. Ska jag säga någonting om vad jag ser som viktiga resultat innan vi går över på diskussionen? En jättetydligt resultat när man tittar både på dokumentation och talar med folk, det är att man har lyckats skapa ett gott och varierat nivåanpassat utbud i det här som en följd av det här digitala delaktighetsarbetet.
Man har skapat ett stort utbud av kurser, digitala tjänster och konkret utformat olika stöd för olika gruppers behov. Nu tror jag att jag tappar någonting här. Hör ni mig? Det man har faktiskt åstadkommit att producera någonting inom den här ramen. Inte bara att få fler med utan också vidareutvecklat ett utbud. Och det har skett en tydlig produktion. Det är ett tydligt resultat. Man har lyckats få med fler i den digitala utvecklingen. Och det gäller nästan alla grupper. Den numerära klyftan minskar. Därmed är det inte sagt att det är färdigt på något sätt. Men den numerära klyftan verkar minska. Man har lyckats väldigt väl tack vare just de här initiativen med att skapa en legitimitet och en efterfrågan på digitala tjänster hos de här målgrupperna. Alltså där man aktiviteten har varit svag, där har man nu fått ett erkännande att ja, men det här är ju viktigt. Det här är viktigt att kunna och det är en ganska viktig bro att gå över när man ska förändra någonting eller förståelsen av hur någonting, vad någonting är värt hos de flesta målgrupper. IT-kompetensen har höjts bland medborgare generellt och man upplever att just det här arbetet med digital delaktighet har varit led i det. Att man har ökat den kompetensen. Man har lyckats väl med att skapa legitimitet i den interna organisationen. Alltså Digidels arbete har skapat legitimitet för frågan på .se. Bibliotekens engagemang i digital delaktighetsarbete har skapat legitimitet för frågan på KB. Alltså i de interna moderorganisationerna har frågan lyfts och fått stärkt legitimitet. Och det är väldigt viktigt om man ska tala om bestående resultat. Man har lyckats väl med det. Så att de främjande frågorna har fått en starkare ställning i de traditionella organisationerna där man verkar. Man har också ökat samverkan kring delaktighetsfrågor. Men, och det vet ju ni, ja, vi gör ju detta, det är ju projekt och det är samverkan. Men det som vi kan se som ett resultat det är att man samverkar idag efter digitala aktiviteterna med fler och mer aktivt. Så att samverkan per se som har ett högt värde i offentlig förvaltning speciellt, jag tror även i andra organisationer, har stärkts. Man gör det mer och bättre tack vare detta. Man har också ökat sin kunskap om andra aktörers roll i det digitala arbetet på olika nivåer. Och ja, hur vet du det? Ja, folk berättar det. Folk berättar det och skriver det. Och ger exempel på hur detta går till. Spin-off-effekter. Som jag kan se, spin-off, alltså det som man inte kanske hade planerat för men som ändå händer. Det är att det blir mer kontakter över gränserna. Mer resurser till verksamheten. Det genererar resurser, de här aktiviteterna. Ökad uppmärksamhet och att IT har fått en starkare positiv laddning. Inte minst inom företagsvärlden. Det är ganska viktigt. Det har blivit en positivt laddad sak. Istället för att bara skälla på IT så kan man med hjälp av digitaliseringsdelaktighetsarbetet säga ja, men banne mig, det är ändå viktigt. Det kan vara värt besväret. Underskatta inte den typen av... Alltså, och det är viktigt också att veta att det har den funktionen. Alltså blir det någon meningsskapande kring detta som då kan få oss att stå ut med en del bekymmer. Vilka problem uppstår då i arbetet med frivilliga initiativ för att öka den digitala delaktigheten? Det finns en känsla av att främjande inte är tillräckligt effektivt idag. En osäkerhet om utfall och effekt. Jag kommer att visa exempel på det, men det finns en osäkerhet. Vad 17 ledde detta till egentligen? Och så en frustration. Man känner värdet, men är det bara symboliskt? Är det bara en känsla? Eller har det verkligen haft någon effekt? Det saknas ett medvetet förhållningssätt till en kontinuerlig kompetensutveckling. Delaktighetsarbetet är ju kompetensfrågor väldigt mycket idag. Och hur långsiktigt jobbar man med kompetensutveckling kopplat till att skapa, upprätthålla och vidmakthålla en kompetens som digital användning till exempel och delaktighet. Att koppla det till livslångt lärande, det vill säga man lär och man lär om och man lär om och man förändrar sig och bygger upp. Det är jätteviktigt och det saknas fortfarande. Det saknas akut och tillräcklig kompetens hos handledare och utbildare. Så det är det första steget. De som jobbar med att hjälpa dem som är mest utanför behöver öka sin kompetens. Och det är ett problem att inte det är så idag. Kompetensbrister när det gäller teknik och tillämpning finns alltid. Men nu är det också jätteviktigt det här med pedagogiska verktyg. Och verktyg och arbetssätt som stödjer lärande. Det är det som är den stora frågan nu. Ännu mer problem. Det finns större behov av att placera den digitala delaktigheten i ett större livsperspektiv. Där tekniken är en del av annat kopplat till individuella livsmål.
appar i all ära, kunna ladda ner en app, kunna använda den. Men om den inte kan användas och kopplas till de viktiga, väsentliga mål man har, så har den, säger folk, om jag nästan citerar, inget värde alls. Det måste liksom till en korrespondens där mellan de verkliga behoven och den teknik som finns. Det betyder inte att det är fel på tekniken. Dåligt samordnade system skapar frustration. Osäkerhet på nätet skrämmer absolut de äldre. Jag tror att de äldre är modiga nog att berätta om det. Jag tror att det skrämmer ganska många, den här osäkra tillvaron som ändå finns på nätet. Sexism och mobbing, ganska kraftiga problem, drabbar unga på nätet. Den unga IT-kulturen är lite sexistisk och den kan vara väldigt utestängande. Juridiska komplikationer förstås, kopplat till vad som kan brukas och tillgängliggöras. Där är konkreta hinder och problem. Vad bromsar utvecklingen idag? Nu går det rätt fort innan jag är klar. För lite kunskap hos de grupper som inte är med på nätet. Behov av både bättre statistisk analys, men också fördjupade fallstudier. Vi skulle behöva göra ordentliga studier om de äldre, om invandrare, olika grupper, olika behovskontexter behöver liksom genomarbetas lite mer. Det är liksom dags för det nu. De kan inte bara identifieras och de kan inte bara få en insats. De måste också liksom problematiseras och fördjupas förståelsen kring. Och det bromsar, det skulle gå fortare om vi visste mer. Det finns behov av mjuk information och det gäller alla icke-användande grupper. För lite och för otydlig styrning från centralsal, det säger alla och jag blir alldeles paff. Jag har läst så mycket om hur politiskt beslutsfattande och så fungerar i praktiken. Och det brukar kommunen, brukar inte vilja ha statlig styrning och företagen vill inte att man lägger sig i. Det är som så jag har lärt mig, men de säger det allihopa. Det skulle vara bra nu med ett incitament eller en tydlig riktningsangivelse. Det skulle i alla fall inte vara något problem. Brist på institutionsövergripande samordning, typ Digidel-nätverket. Brist på samordning och kommunikation mellan olika nivåer, exempelvis stat och kommun. Möjligen resurser, som en liten slutkläm, kan vara någonting som bromsar utvecklingen. Men resursfrågan är inte speciellt framskjuten. Ska vi sluta? Ja, okej. Ni kan väl titta på detta. Någonting som jag skulle vilja diskutera idag, ni förstår ju, det här är ett stort arbete och det här kommer ju att uppsummeras. Och det är viktiga frågor. Nästan så att man skulle ha någon fördjupning efteråt liksom, för att samtala om de här resultaten. Men något som jag gärna skulle vilja ha tillfälle att prata mer om idag, det är vad upplever ni det här Digidel-nätverket, som ju är en aktör av flera som kan jobba aktivt med att överbrygga de här klyftorna. Vad har varit framgångsrikt med det sätt som Digidel har arbetat idag? Kan man släppa den frågan ganska fri? Ja. Ska vi se. Det här är ju lätt, vad som har varit framgångsrikt. Vem vill ta mikrofonen? Ingen? Christer. Du kan väl säga att du tänker. Är det någon? Ja, här har vi. Jag tycker en sak som är väldigt tydlig, det är ju det här tydliga samverkan. Ulrika heter jag, Folkbildningsrådet. Men att man har hittat kontakter mellan varandra på ett nytt sätt, vilket har gjort verkligen att man har fått det här 1+1=3-funktion. Och det tror jag har varit och är väldigt viktiga sätt att jobba när man ska göra mycket som det här innebär, det här arbetet. Mm. Här har vi Elisabeth. Ja, Elisabeth, KB. En sak som jag har tänkt på, som jag tror har varit en framgångsfaktor också, är att man får väldigt mycket eget ansvar i ett nätverksarbete. Det går inte att förlita sig på att ja, men det är den instansen, eller där finns det ett uppdrag, eller här finns det ett styrande dokument, utan vi har ju hela tiden fått tillsammans med gemensamma krafter skapa alltihopa det där som man hela tiden förväntar sig att någon annan ska tillhandahålla från något annat ställe. Men det kan man inte i ett nätverk, utan här jobbar vi tillsammans och var och en går in med sin andel som man kan skjuta till arbetet. Vi har ju hela tiden sagt med utgångspunkt av sin egen organisation eller huvudman eller varifrån man kommer, inriktning och uppdrag, så ska vi lämna ett bidrag till
samarbetet. Och jag tror att det är en framgångsfaktor. Man kan inte luta sig tillbaka och vänta på att någon annan grejer det här. Utan vi måste göra det själva. Jag är Lilian Källermark, det är SeniorNet Sweden. Vi har upplevt att Digidel 2013 har främjat just samverkan och inte konkurrens. Tidigare så har vi upplevt att vi själva är konkurrenter till olika anordnare utav IT-kurser och sånt. Men genom Digidel så har vi blivit mer medarbetare och att vi gör någonting tillsammans. Och det tycker jag har varit den viktigaste upplevelsen. Hörs jag nu? Samverkan och det gemensamma ansvaret. Jag skulle vilja fråga, Christer heter jag och jobbar med kansliet. Och det, min fråga handlar egentligen om det. Vi fick ett kansli. Vad hade hänt om vi inte hade fått det? Alltså, hur pass viktigt var det att vi hade någon slags sammanhållande men inte hierarkiskt överordnad struktur som har bidragit att ge en nationell identitet åt jobbet? Jag upplever att Digidel-kansliet är väldigt mycket den formella sidan av Digidel-nätverket. Det representerar nätverket. Så när man talar om Digidel, värderar Digidel, så är det inte bara inte det som Elisabeth säger som nätverk, gemensamma ansvar. Det är en aspekt, utan det är kansliet och den funktionen. Och .se egentligen, den kopplingen är väldigt underordnad när man talar om Digidel. Det tycker jag är lite intressant. Så det är ju verkligen... Ja. Jag tror det är en viktig kommentar som du gör där om att .se inte har varit så synlig, och det har nog varit en ambition i nätverket i sin helhet att inte framhålla .se och att säga att det här är ett underordnat samordningsorgan eller vad man ska säga. Men .se har haft nytta av Digidel. Det har laddat .se med positiva konnotationer kan man säga, och det, så det, de har ändå varit med och fått. Ja, Christer Bergqvist heter jag. Jag skulle vilja säga att kansliet har betytt allt, tycker jag, för att utan kansliet hade det inte funkat. Och frågan är vad som händer nu efter 2013 om inte kansliet kan fortsätta. Jag är jättebekymrad för det alltså. Vi kommer att tappa fart ut i regionerna, tror jag. Kan vi gå över till, ja, ni som tar ordet kan ju fortsätta med den frågan som har varit tidigare. Och så, men just det här, vad har varit problematiskt? För att det är klart att ingenting är klart från början, och är det inte problematiskt längre så kan man ju lika gärna vara upplösas, eller hur? Det måste ju finnas någonting som är, har varit problematiskt, och när man går vidare så ska man tampas med det på ett annat sätt. Hur ser ni på det? Vi kan bara spinna vidare om ni hade något kvar att säga. Jag ska inte lägga beslag på den här, men jag tänkte på en sak. Och det är som Christer är inne på om kansliet. Det har ju varit väldigt viktigt för kansliet att värja sig mot att få allt ansvar. Att hela tiden skjuta ut ansvaret och säga att det är nätverket och det är inte den här centrala organisationen. Och där finns det en risk att ett sånt här sammanhållande organ får en för stor och för viktig roll. Ann Wiklund heter jag. Problematiskt har jag tyckt har varit och är att det tar så oerhört mycket energi att tala sig in i organisationer, i myndigheter, alltså lokalt, regionalt och nationellt, just därför att det inte har funnits ett tydligt finger från nationellt, från regeringshåll. Här ska samordnas, här är bra att göra det. Och då går det åt otroligt mycket energi i ett nätverk att försöka få med sig andra, samtidigt som huvudtanken är att göra konkreta insatser mot de människor som man vill möta.
Men ni, biblioteken och studieförbunden är ju väldigt proaktiva och är liksom duktiga på att jobba med det. Men frivilligorganisationerna är ännu bättre. De till och med raggar pengarna och raggar bidragen. Och de är otroligt mycket mer proaktiva, medan myndigheterna är mest reaktiva. Vad sägs att vi måste göra? Kan vi anpassa det till detta då? Så finns det liksom en skala där i. Men de klagar inte över, över det, utan de får ju till och med skaffa pengar. Ja. Ja, Anders Borring heter jag, kommer från Sigtuna. Jag har gått från eldsjäl till att vara en officiell representant i en kommunal organisation. Det är en ganska intressant utveckling. Bakåt känns det lite grann som. För jag får börja om, jag har ju fått börja om helt enkelt med. Och det ska jag ta upp också senare när jag pratar om det här. Men vad jag ser är ju att det var lättare att komma utifrån än att komma inifrån en organisation. Det är min slutsats. Tack. Det var lättare, det var problematiskt att vara i en organisation och jobba med det här främjande. Ja. Det är därför DGDL har fått en sån kraft, tror jag. För att det har varit en alternativ, en konkurrent på ett sätt med de etablerade organisationerna. Jag har ju fått börja om och bygga om mina relationer utåt, så att säga, i min nya egenskap, så att säga. Från att ha varit liksom frilansande och eldsjäl till att vara en företrädare då för biblioteken, helt enkelt. Så, ja, det, man får börja om. Ja, men, intressant. Ja. Hur kan arbetet fortgå framåt? Du vill bara säga att vi ska sluta. Nej. Vill du säga något? Ja. Jag tittar inte på den, för jag vill inte sluta. Jag ska få hinna prata, jag vill inte att någon ska hinna sluta. Men jag tänkte säga det att om man sitter på webben och vill vara med och svara på dina frågor så finns de i ett formulär där. Det finns ett blogg, en bloggpost. Skriver du in dem här nu också? Ja, så att det finns, om man sitter på webben så kan man gå in på Angelas blogginlägg och längst ner så kan man vara med och svara på de här frågorna. Och även det som står i bloggen. Som och även ni som sitter här som vill svara lite längre och lite mer för att det inte finns tid. Ni har chans att svara. Mm. Ja. Varför händer när DGDL uppe nu då? Vad är era tankar om det på en sån här nätverksträff? Jag ska ju prata om det 4,5 minut senare i eftermiddag, men jag tror man måste ta ett större grepp, bygga nya strukturer på det som är byggt allaredan. Alltså, till exempel det fina samarbetet mellan bibliotek och studieförbund. Bygga nya e-mötesplatser i kommunerna, det kommer jag också in på lite senare. Och sen tror jag också utnyttja EUs digitala agenda som kom till 2010. Jag tror det finns möjlighet att satsa på ett jättestort nationellt projekt med EU-medel om vi håller oss framme. För att man har som en av de prioriterade områdena utanförskap och det borde kunna passa som hand i handske för DigiDel. Och vi håller på att titta lite på möjligheterna i vår regionala digitala agenda i Kalmar län på att söka ganska mycket pengar från EU. Jag uppfattar också att man är i ett problemformuleringsstadium nu. Det är frågan hur länge man är det. Men det är ju ganska bra att veta. Och därför så kan det vara lika värdefullt att tala om så här borde uppdragen se ut eller inte se ut. Som att vänta på och be om att någon annan ska formulera det. Det tror jag är bra. Jag tror dessutom att det på olika politiska nivåer kan finnas ett behov av den typen av proaktivitet. Men det handlar ju inte bara om att liksom lansera sig själv. Utan det handlar om att se hur kan den här frågan bli bättre. Och det kan ju vara genom att inte göra om misstag och så. Det är mitt intryck så här långt. Svarar jag. Ja, jag bara undrar, vad är det för adress till din blogg? När den nämns, om man inte... Har du? Det ligger på digidel.se, ett blogginlägg som jag gjorde för den här dagen. Okay. Så okay. Där kan man hitta ett kommentarsfält, eller? Vi kan lägga ut min mailadress också under det som ett blogginlägg. Så ni får gärna mejla till mig om ni har synpunkter. Så kommer jag att beakta detta. Men jag känner att det börjar bli lite redundant nu. Så jag börjar få en bild faktiskt av vad det är som ska åtgärdas och så. Däremot så, ja, är det fler med synpunkter? Sista frågan. Om det är okej. Jag tänkte just också när du pratade om hur ni nätverket har varit framgångsrikt och så tidigare på en slide så stod det digitaliseringskommissionen. Hur samarbetar ni? Det här uppdraget?
ja, överhuvudtaget bara för att... Jag såg digitaliseringskommissionen som en aktör bara, och så träffades vi och sa, vad håller ni på med och vad håller du på med? Så att jag tycker det är intressant att Linnéuniversitetet är nu upptagen som en av aktörerna som arbetar med att främja digital delaktighet, fast vi bara kom in på ett hörn här med det här uppdraget. Men de jobbar ju med den här frågan också, och inte bara de, utan det arbetas parallellt med flera frågor nu. Och det är väl det man upplever också, att det är bra, för det stärker ju frågan, den finns på många arenor. Men hur riktar man uppmärksamheten och resursen här? Att det kanske ska samordnas lite. Men jag blev väldigt glad när jag såg den här rapporten nu, så den kommer jag föra in i den här analysen. Och vi har diskuterat en del av de delstudierna, har de resonerat om hur vi gjorde när vi byggde referensgruppen kring aktörstanken och så. Och de är intresserade av vad vi kommer fram till, det är min bestämda uppfattning. Att det spelar roll. Mm. Hade ni ytterligare några kommentarer eller frågor till Angela? Mm. Känner att ni gärna får höra av er. Det tycker jag är jättekul. Ja. Med synpunkter och reaktioner. Ja. Ska vi vara nöjda? Annars är vi nöjda. Stort tack. Ja. Väldigt spännande. Roligt. En varm applåd.